looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive them when I kiss them. If you want some melody, just let me know. Skitväder idag. Regn och regn. Det spelar dock inte så stor roll för jag ska hålla till inomhus idag och köra på paddelmaskin. Så jag kommer igång lite grann inför sommaren nu då. Jag köpte ju en ny kajak i fjol så att ja, jag vill komma igång lite nu då på paddelmaskinen för att känna att det känns helt okej och sådär. Sen kan man väl förhoppningsvis bege sig ut på sjön då. Om någon vecka när det börjar kännas bra och vädret är lite bättre. Timme fick det bli. Bra maskin. Ja, men det kändes skönt faktiskt. Lite ont i röven bara. Därför har jag cykelbyxor. Förhoppningsvis ska vi kunna komma igång med den där kajaken jag köpte då förut i fjol höstas då. Så den är ju lite vinglig så att jag vill ju ha lite varmare vatten innan jag sticker ut med den så att man inte behöver frysa ihjäl när man ramlar i, vilket man kanske kommer göra någon gång innan man lär sig helt. Som sagt, en timme fick det bli nu, så nu ska jag hem och duscha och sen käka. Sen ska jag till huset och spackla klart 3:e omgången. Så i eftermiddag blir det ingenting faktiskt, då jag vila. Det blir en lite lugnare dag idag då. Nu är vi igång så är det med regling och lite avloppsdragning och sånt där för badrummet. Så nu är det här satt fart. Avloppen är dragen. Här blir ju handfat, toa och dusch då. Så nu sen ska det väl lite vattenrör också och golvvärme och grejer. Sen kan vi börja smälla upp det mesta. Går det bra? Mycket bra. Mörkt var det. Ingen lyse. Så det är skönt att det har börjat ta fart. Sen så har vi gästrum här då. Kontor eller vad det nu ska bli. Här har jag spacklat 2 omgångar. Nu ska det bli en 3:e. Där det behövs. Man får gå och kika lite. Sen håller jag på här nu. Här har jag varit inne på en 3:e omgång spackling. Men spacklet tog slut så att ja, det blev inget mer sånt. Istället har jag hållit på och gjort lite fönsterbrädor. Här vet du. Ny salning som det kallas. Smygbrädor kanske också heter, jag vet inte. Så det är väl det, så jag har väl i alla fall kommit en bit till på väg med spacklingen då. Det är väl bara den som är kvar innan vi kan börja måla här. Jag har ju beställt färg och allting klart så att snart kan vi smälla på färg då. Och även här, man får väl gå och kika lite vart det behövs spacklas mer och sådär. Vissa ställen behövdes bara 2 gånger, men som här runt karmen här, där har vi behövt spackla mycket mer. Nu undrar säkert många varför inte jag använder färdigmålade MDF-skivor. Men ja, det är så enkelt att vi ska ju måla om det här fönstret också och även foder som går runt fönstret. Allt ska vi måla vitt och då vill vi ha samma färg, och risken är väl det att om MDF-skivorna är vit och alltså redan färdigmålade vita och så målar vi fönstret här och sen foder sen, att det blir olika färger, och sen tycker det blir mycket snyggare med målad limfog. För då kan jag ju skruva fast och sen spackla över och måla. Så blir det mycket snyggare tycker jag. Och hållbarare. Riktigt trä istället för något skit MDF. Och den här väggen ska vi till, vi ska ta bort den här balken och sätta dit en ny som ligger här ute. Så ja, då kan vi smälla upp sista gipsskivorna här då. Som ska vara där och in mot hörnet där. Eftermiddagspass nere i gymmet. Jag försöker köra Bystedts styrkeprogram
som jag fick förra veckan, och det var varannan dag ungefär. Så att man verkligen kommer igång med det och håller igång det så att man kan stärka upp bålen rejält då. Och ja, men programmet jag fick i förra veckan innehöll ju lite övningar som verkligen är mot bål och stabilitet då, även rörlighet. Så jag tänkte demonstrera vid 2 övningar i alla fall vad jag menar med att man måste hålla i magmusklerna för att det ska bli rätt gjort då. Så jag kan visa lite. Du kanske får filma mig då, Hansson. Hansson är med mig idag. Här är en bra övning för att träna bålmusklerna, eller de här nedre magmusklerna, så att man verkligen håller i dem. Här har jag 2 8 kilos hantlar, och det man ska tänka på här, det är att vara inte för brett med fötterna, ganska stabil så, och sen verkligen att ni rullar ut en bit på bollen och sen rulla in höften liksom, så att ni verkligen spänner åt magmusklerna. Och syftet med den här övningen är att man ska växelvis ut så här med armarna. Så. Och då är det viktigt att man håller i höften, att man verkligen är påkopplad i bålen, så att man inte, till exempel när jag vinklar ut här, att man följer med höften så där. Att man vinklar ner den, för då håller man ju inte emot, då orkar man inte hålla i. Så att det ska vara rakt och stabilt istället för att man ska göra så. Då är man för svag, och då får man kanske ta enklare vikter då. Så kör man det så med lämplig vikt, och så kör man, hittar en vikt där man kan köra några gånger tills man känner att ja, men nu börjar jag tappa liksom, och då avbryter man direkt. Bryt gör man då. Ja, det ser bra ut det där. Kan jag visa den här då? Den här är också bra. Den här övningen är också väldigt bra exempel på om man inte håller i bålmusklerna eller om man är för svag. För här är det viktigt, jag tror vi kallar den här övningen björgen faktiskt. En variant av den. Så att man måste verkligen koppla på bålen ner i plankan liksom. Inte svanka och inte här uppe, utan man ska vara rak och så verkligen rulla in höften liksom, så att man känner att man kopplar på bålen. Koppla på, upp och sen ner. Och sen ska man hålla emot, så att man verkligen håller emot i bålen. Och sen när man har kört några gånger och så känner man att man börjar tappa även här, då är det dags att sluta direkt. För att det är bättre att göra riktigt och få repetitioner än att fortsätta köra och det inte blir rätt. Alltså jag skulle kunna köra den här 3 gånger så många reps om jag gör fel mot när jag gör rätt. Jag gör rätt och kör 4 repetitioner eller 4 set då kanske jag orkar. I nuläget kanske jag orkar 6 stycken sista setet. Då jag verkligen håller i bålen. För börjar jag liksom svanka här, ja, men då är ju all belastning på ryggen. Och då blir det en jävla smällar på ryggen när jag hoppar upp och ner liksom. Och då kommer jag ju få ännu mer ont i ryggen efter ett tag. Så det är viktigt att man, ja, orkar man 3 stycken då gör man 3 och sen slutar man. Och sen när man har kört några gånger och några pass, då kommer man ju orka fler och fler. Så att det är en övning att bita i. Ja. Den såg jobbig ut den där övningen. Ja, jag såg. Ja, men där visar i alla fall 2 övningar. De flesta har ni ju sett på, eller i förra vloggen. Jag tror det är 7 övningar eller någonting sånt där som jag kör då. Prova när jag raka ben. Ja, så. Så ja. Ner med röven. Ja, det ser du tappar svanken direkt. Jag tappar direkt, ja. Du håller inte i. Ställ i liksom plankan.
Så. Så ja. Och så rullar du in höften liksom. Nej, du ska vara rak i kroppen. Så. Nej, nu är det som en ostbåg. Vad gör du? Så, lite längre ner med röven. Och sen håll i bålen liksom. Håll i magen. Dra in naveln. Var han svår? Ja men helvete. Ja. Det här måste man jobba på känner jag. Den ser simpel ut men... Ja när du gjorde Det går snabbt att träna upp den. Första gången jag gjorde den, då orkade jag typ 4 stycken innan jag tappade. För jag har ju typ inte tränat någonting i vår. Tredje passet då orkade jag 10 första gången. Kör! Bryt! Ja, du är klar nu. Löpning 20 minuter. Sen ska jag in och köra crosstrainer. Så tredje löppasset, om man kan kalla det löppass när det är 20 minuter, men ja, det är i alla fall någonting. Vi kommer igång sakta med löpningen, så ja, men det känns bra. Jobbigt i alla fall. Ja, men det blir nog bra. Så en timme crosstrainer efter det här då. Och lite styrka. Så blir det rullskidor i eftermiddag då. Så nu har jag gjort klart veckans träning. 1,5 timme skate-rullskidor nu på söndag eftermiddag. Och ja, det var i morse jag var ute och sprang och körde crosstrainer. Så att nu är denna vecka över. Ska vi säga om den här veckan. Det finns inte så mycket att säga. Det har varit en normal vecka där jag har varit hemma och tränat på och mixtrat på lite grann, så att det har inte varit så mycket konstigheter helt enkelt. Ja, något mer än så har jag inte att säga, så att vi säger hej då helt enkelt och syns nästa vecka med en vlogg. Så nu ska jag käka lite. Hej då!